Mina ära och herrar, vi har nöjet att presentera något alldeles särskilt, något alldeles särdeles. En roman för en apa. Mina herrar, stör du icke mitt framläggande? Ja, tack. Det som jag ska framlägga måste jag vara något som världen aldrig tidigare skådat. Ja, är det inte någon som vill ha mer absint? Jo, för satan, fyll på glaset. Så varsågod, herr Schari. Tag den liturgiska kalken. Ja, kalken må fyllas även här, herr Varett. Ja, så här förmär önskar jag också extasens högre nivåer. Vad var det nu Baudelaire sa? Berusa er. Ja, vi må ta poetens rekommendation på orden. Ja, skål då, mina herrar. A votre santé. Skål! Mina herrar. Mina herrar, åter till dagordningen. Var har vi någonstans? Ja, vi skulle skåla. Just det, så var det. Fyll på glasen nu snäll. Ja. Nu ska vi se så. Ja, tack, tack, tack så mycket. Ja, skål då. A votre santé. Ja, men skål. Kökigu. Först vill ni förbereda avtäckandet av denna monumentala nyhet med en kort introduktion. Och om det nu går för sig för herrarna. Jag vill prata på det. Jag uppskattar god, intelligent underhållning. Har ingen jävla underhållning. Jaså. Nej. Minns du att ni båda sitter här hos mig i vår verkstad, va? I de dödas skålgata. Och här talar vi allvar. Dödligt allvar. Mm. Här var lätt. Vad är det? Jag minns en annan gång du höll låda i alla fall. Det var ganska underhållande. Jag kan inte förneka. Ingen tupp kan få mig att förneka det inte. Du då, det här ska jag säga det en gång för alla. Det handlar om att torpedera teatern. Ja. Kukkeregu! Bravo, bravo, bravo! Ja. Vad var det nu någonstans? Ja, ska vi skåla? Kanske. Vi talar nu om patafysiken. Det är läran om undantagen och de imaginära lösningarna. Undantagen är nämligen vägen ut ur det allmännas tyranni. Det ogripbara är nämligen vägen ut ur förnuftets diktatur. Rationaliteten förkalkar hjärnan. Kvadraten är resultat av förtrycket av ovalen. Ja, hurra, hurra. Vad i helvete hörrar du för mig? Tänkte att... Men tänkte och tänkte. Du får vänta med att höra tills du känner något, va? Inte bara för att du tänker något. Vilken idiot som helst kan ju tänka. Så måste det vara. Genier och idioter. Förena eder är tänkandet. Ja, men med känna. Men, då menar jag verkligen. Verkligen känna. Det är något helt annat, du. Jag talar nu inte om de ytliga, vulgära känslorna med det här. Jag talar om att känna själens andetag. Dess själva puls. Att nå fram ända dit till själen. Till själen. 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 Teatern. Teatern. Var något med teatern? Teatern känner jag väl till. Men stör mig inte. Vi letar efter rätt inledning till vårt föredrag. Ja, så blir det ett föredrag. Ja, teatern! Teatern är en hynda. Dess historia blott fylld av kvinnor som likt kacklande hönor gör sina röster outhärdliga och rimläsande pudrade fjantar till karar i fåniga dräkter. Från den grekiska tragedi- och komedimaskerna till de fransklassiska hovdräkterna och magstödsbräkandena är det alltid något affekterat. Jag har något delat skriande falskt i dessa uppträdanden. Teatern är död. En döding, just vad den är. Även om den icke ännu är begravd så luktar den illa. Ja, men nu får du väl skilja mellan den gamla teatern och vår nya symbolistteater som ju är... Teatern. Lyssna nu, det är lallande marionetter på scenen som endast kan tala till publiken genom att sprattla enligt vad marionettspelaren på teatervinden hittar på för hyss. Och vem? Vem är nu denne marionettmästare? Ingen aning. En person som inte vågar stå för sina egna åsikter. Det är dramatiken. Dramatiken är den fegaste av dem alla. Det finns ingenting som är sant och ärligt i teatern. Nej. Gör det inte. Nej, gör det inte. Men jag är ju skådespelare. Nej, men du är också falsk. Ja. Ja, du är falsk när du spelar falsk teater, men
Du är ärlig när du sitter här och super med oss. Tack. Men vi har ju den symbolistiska teatern, Alfred. Det är ju något annat. Det finns en sanning. Vi sysslar med drömmens logik, drömmens ärlighet och spontanitet. Vet du, Mätelik sa en gång. Ja, symbolistisk teater. Ha! Mätelik! Ha! Vi imponeras icke. Vi spottar på teatern. Och dricker. Invändningarna är ju alltid intressanta. Men har du något eget att komma med, Alfred? Du har ju skrivit en hel del litterära alster, en del kåserier och poesi. Men dramatik, har du några ambitioner där? Ja, om jag har, min kära valett. Jag ska stycka teatern som slaktar, stycka en ko, vet du. Blodet kommer att stänka och skvätta, var så säker. Om teatern vore en atlantångare kommer jag skicka in en torped genom dess skrov så att den tar in vatten. Och sjunker till botten. Oj. Ja. Tror du inte? Jo då. Jag ska bara... Oj. Ja, Alet. Har du någon åsikt? Tänker du betvivla mina ambitioner kanske? Ja, jag är ju redaktör som du vet. Jag vill helst se en text framför mina ögon för att kunna ta ställning till något alls. Pratkvarnar som håller på hör jag dagarna ända på redaktionen. Men något riktigt bröd blir det aldrig ända av det. Säden tycks ruttna någonstans inne i kvarnen, verkar det som. Det som utlovades i förra veckan, det är redan glömt. Så, du tror inte. Vad tror ni inte? Va? Tror ni inte när jag säger att jag håller på att göra ordning en torped som ska sänka den franska teaterns slagskepp i ett enda slag? Jo, det får man göra i kyrkan. Brukade min salemor säga. Håller du själv på med en pjäs, Alfred? Eller vad är det frågan om? Jag ser personligen många fina kvaliteter i Mätelix dramer. Inte mycket om Pelléas et Mélisande. Kommer du inte ihåg, Alfred? Vi såg den tillsammans för några år sedan. Ja, 1894 var det. Ja. Jag hade precis kommit till Paris då, kära Alfred. Jag hade på hösten fått på sparken. Och militärtjänsten, och så fick du någon slags liten anställning på min tidning. Jag fick inte sparken nu. Ja, militären tyckte att du var för kort i rocken, var jag fram att du sa. Jag fick inte sparken! Jag var mycket tjänstvillig, ska jag tala om för dig. Jag var så tjänstvillig att jag lydde varje år två gånger, ja. Varför fick du då lämna in vapenrocken då? Det var ett fint medicinska skäl de lät mig gå. Vilka då? Drypar! Nej, det är icke korrekt. Det är icke korrekt, min herre, icke korrekt! Nej, saken är den att jag har svårt att sikta. Det är något med ögonen. Militärläkaren sa att de kunde inte ha folk som inte kunde sikta, för då kunde dessa ju heller inte träffa fienden. Så de släppte ut mig ur det där helvetet. Och tack och lov för det. Var det inte också så att du var galenskap i släkten? Nej, men, så att de trodde att du kunde bli farlig för de egna? Alltså, det var lätt. Va? Om inte du var min vän och min redaktör, då skulle jag strypa dig på fläcken, tror jag. Tack för att du avstår. Ja, varsågod. Knäck inte skallen på Mätelink, är du snäll. Fin dramatiker och poet på hela taget. Han kan väl inte hjälpa att han är belgare. Alltså, jag har inget personligt emot Maurice. Jag har själv tagit en kapados med honom. Jag bara hatar teatern. Teatern som sådan. Flaskan, är det något kvar i flaskan? Det är väl det enda som finns i köket. Ja, mitt faders arv har nämligen strax förskingrat, ser ni. Och ingen far har jag att återvända till. Jag får bli min egen far. Jag dömer mig själv till 10 rapp, min ekonomiska synder. Och jag lever nu på att hitta loppor och dricka absint, ser ni. Så, ska vi se. Jag har det här. Så, fram med glas i mina herrar. Ja. Varsågod. Ja. Låt oss än en gång hylla vår glädjespridare, vår gröna drottning. Ett glas för att ta oss till toppen kan väl inte skada. Nej, precis. Det var sant det. Min trolovare kommer, sa jag det. Ja, vem? Vem då? Jo, jag sa... Ja, men jag hörde vad du sa.
Ja, det var du sa, men du vet ju vårt motto. Inga kvinnor på våra möten. Ja, Alfred, men det här är ju inte fråga om några fnittiga flicksnärter. Det är ju fråga om min trolovade, Rachel. Trolovade? Det tror jag vad jag vill om. Du är väl helt enkelt förälskad upp i rören, va? Det har hänt förr. Ja, du kommer att avsluta det hela inom, låt säga, 6 veckor. Och så är det ingenting mer med det. Dina kvinnor kommer och går. Vad lätt. Och du kommer aldrig att fästa dig vid någon, sanna mina ord. Jag tror att du är oförmögen till det. Du är som en ål. En ål. Slingar dig ur alla famnar därför att de hämmar din frihet. Nej, tack för dessa tänkvärda och älskvärda ord. Ja, varsågod. Från en fyllskalle. Ja, men Alfred, det är ju skillnad. Det är ju Rachel. Rachel! Vi har ett motto. Vi har vårt motto. Ja, motto måste kunna ändras med ändrade förutsättningar. Ja, jag vet inte vem är Rachel. Vem fan är Rachel? Och hur kan en kvinna heta Rachel? Ja, det är tydligen någon svensk ande som hörde av sig till henne. Som heter Rachel. Nej, men det låter ju som ett mansnamn. Du, varför bjuder du in henne, Valet? Varför? Det har jag ju redan förklarat. Hon är ju min tillkommande hustru. Ja. Hustru hit och hustru dit. Men jag menar, varför bjuder du henne till vårt möte? Ja, bjöd. Så här är det. Hon bjöd in sig själv. Hon gör som hon vill. Hon är inte som vem som helst. Trampad på är du, Valett. Ömklig är du, Valett. Hon är inte som andra kvinnor. Hon åtalade sig, Belgien. Va? För pornografi. Vilka fruntimmer. Hon skrev ju en roman som heter Monsieur Venus. Jag vet ingenting om någon Rachel. Och jag har aldrig talat som Monsieur Venus. Medrink har säkert läst den i alla fall. Upplagan gick åt som smör i solsken, vet du. Ja, så nu kan hon inte resa till Belgien för... Då skulle de bli haffade av polisen och bli satt i kurran. Vilken historia. De är kvinnor. Stör den fina gemenskap som vi har ordnat. Har du inte förstått det, Valet? De stör. Det finns väl inget trevligare än lite kvinnlig fägring. Jag tycker vi ändrar på regeln. Om det nu har varit en regel. Nej, det har aldrig varit en uttalad regel i vårt lilla sällskap. Det är väl kära Alfred som tar saker för givna allt för ofta. Men jag kritiserar honom inte för det. Alla människor har konstigheter för sig. Även jag. Varför förbjöd du henne inte att komma? Som jag sa, jag kunde inte stoppa henne. Hon sa till mig att hon ville träffa alla mina vänner. Och nu när vi ska gifta oss, ja, det passar ju bra med honom. Och när kommer då denna påträngande kvinna hit? Ja, hon är på sin teater, Théâtre d'Art. Då spelar en av hennes pjäser där, Madame Dumas, igen. Det var stor framgång när hon hade premiär för 2 år sedan. Men när kommer hon, fråga? När föreställningen är slut. Ja, vilket betyder... Ja, vad är klockan nu? Följ med. Ja, klockan är strax 9:30. Ja, då tar det ungefär en halvtimme att komma hit. Det vet jag, för jag brukar själv åka hit från teatern. Så, ja, hon behöver vara här alldeles strax. Ja, men du, många gånger har jag inte sagt. Jag vill inte ha några kvinnor på våra möten. Jag går och öppnar. Säg mig nu, Valett, och svara ärligt. Vem fan är den där Rachel? Bästa Alfred. Jag är som ingen annan. God kväll, herrskapet. Välkommen, älskling. Tack. Sätt dig. Jag ska introducera... Ja, vi lägger väl bort titlarna med en gång.
Mina vänner är dina vänner. Till höger om dig har du alltså Fermé Jemier. Han är skådespelare. Just nu letar han efter nya uppdrag. Ni har ju också varit på audition på vår teater, men det kanske ni inte minns. Jag söker arbete på alla teatrar. Ja, till vänster om dig har vi Alfred Chari som du ju inte träffat, men som kan sägas vara en litteratör kanske. Men han tecknar också karikatyrer. Han verkar ilsken av sig, men han är from som ett lamm, så tror honom aldrig när han skriker. Han skriver bidrag till min tidning, Mercure de France. Ja, vad ska man säga? Ja, kanske du, Alfred, vill introducera dig. Ja. Hur som helst, kanske du vill ha ett glas, Rachel? Vi tog med en bourgogne hit, för mig och jag. Det finns lite kvar i flaskan. Men vad dricker ni då, mina herrar? Det gröna. Är det vad jag tror att det är? Absint. Häll upp ett glas absint. Men det är för starkt för damer. Nej. Det är jag övertygad om. Häll upp ett glas absint åt mig också. Tack. A votre santé. Oj. Och häll gärna upp ett glas till. Det har varit en jobbig kväll på teatern. Det har varit repetitioner och regissören tycker att jag lägger mig i hans arbete. Men det är ju sånt som jag är. Lägger mig i alltså. Jag menar inte illa. Det är ju i alla fall min pjäs. Ja, vi ska väl ordna påfyllning. Ja, det här var ett sånt till. Skål! Dricker ni inte absint, herr Chari? Jag är kungen av absint! Nå, jag med sällskap då. Vi bor igen, Valé. Hämt mig och lite mer till herr Chari. Skål då, herr Chari. Inget skitsnack. En till! Men Alfred, ska du verkligen... Du hör vad jag säger, en till. Visst vill väl mademoiselle Rachel också ha en, va? Ja, självklart. Häll upp. Ja. Går som det går. Låt oss skåla för att kvinnan egentligen tillåtits komma in i herrarnas salong, va? Det kan jag visst det. Och jag tackar herr Chari för hans imbabla fest. Tills döden skiljer oss åt. Låt gå för det, herr Chari. Nå, har fröken fått nog nu då? I helsike heller. Häll upp ett glas till. Eller ge hit flaskan. Jag häller upp själv. Nu tycker jag att vi skålar för den franska teatern. Ja, för fan. För teatern. Men då menar jag den nya teatern. Ja, vilken nya teater dristar sig mademoiselle Rachel att tala om? Jag talar förstås om vår teater. Teater där. Ja, det har jag ju berättat för dig, Alfred. Jag anlitas ju som dramaturg där. Vi spelar mest symbolistteater. Men du måste följa med något då. Jag hatar teater. Ja, inte vår teater, hoppas jag. Jag hatar all teater. Teatre där är i alla fall bättre. Men man skulle behöva anlita en viss. Alfred, du kan väl följa med för att se Rachels nya pläs. Ja, men det är ju riktigt bra pjäser, Alfred. Hör nu vad jag säger. Teater är skit. Skit! Enda som är värt något är cykling. Jag cyklar hellre till helvetet och tillbaka än se på teater. Herr Chari är förvisso välkommen till Madame Lamour på teatern där. Om han trots allt skulle ångra sig. Madame Lamour. Ha! Är det kanske ni? Kanske inte. Jag bara vet att många män vill se mig dö. Jasså, yes, varför det då, om man får fråga? Ja, men jag tror att de tycker att jag är allt för enträgen. Enträgen, va? Enträgen? Ja, botten upp, Rachel. Votre santé, monsieur Chari. Oj, hur gick det? Vad? Rachel! Ja, vad är det? Alltså så här, va? Jag har
Och det här vill jag nu säga med auktoritet. Jag har redan druckit 4 glas innan ni kom. Och så, ni ska inte tro något annat än att jag är kungen av absint. Jag är kungen av absint! Vad är klockan? Det är söndag morgon. Det är hög tid för att ta en cykeltur. Eller hur? Vad är valet? Vad är Rashid? Ja, det har gått för flera timmar sedan. Ja, men varför sitter du här? Ja, kanske låter lite konstigt i dina öron, men jag har suttit här för att se till att du kommer tillbaka till det levandes värld. Du har ju legat på soffan och sovit då och givit ifrån dig grymtanden och svordomar. Inget fel på mig. Ja, du är i alla fall tillbaka i vår värld. Och du har så sovit i fåtöljen nu? Ja, så gott jag kunnat, Alfred. Så gott jag kunnat. Ja. Nej, men du är en hedersgriffel, inte tal om annat. Alltså, man behöver vänner i världen och föräldrar. Och vänner som du. Ja, tack. Ja, den här Rashid, tror hon kommer till teatern senare idag? Ja, hon ska säkert till teatern. Man repeterar ju även på söndagarna. Ja, men utmärkt. Vi tycker om detta. Jo, vi? Ja, vi uppskattar detta helt klart. Vi ska definitivt ta oss till teatern där. Men först en cykeltur. Argentin. Och vi ska ta med metspöna. Vi ska ta med metspöna! Jag har för mig att öringen håller till i floden just nu. Vi har inget bete. Ja, men då får vi tävla istället. Ja. Försten till Argentin. Och den som förlorar får bjuda den andra på en rejäl middag på brasseriet. Vi kan inte tävlingsköra så långt. Så du vågar inte anta utmaningen, va? Nej, jag beklagar, Alfred. Du har ju förlorat din styrka i benen genom allt ditt runkande. Äh, det där gäller bara boxar, vet du väl. Minns nu att förlora bjud på middag, du? Ja, jag skyller dig själv, din förbannade tok. Mademoiselle Rachel. Anser ni inte att söndags eftermiddagar är skapade av Dionysos? Att man ska ta sig ur söndags förmiddagarnas vidriga tid av ångestladdat tillnyktrande? Till det frihetens fält där ruset återigen skänker oss den frid som möjlig är. God afton, herr Chabi och herr Farman. God afton, Rachel. Slå er ner. Jag väntar på att regissören ska komma till teatern. Ja, tack. Ja, jag har hört att det är pjäs som spelas just nu. Vilket jag sa till er igår. Madame Lamar. Och så håller vi på att repetera en ny pjäs. La Rangée du Cristal. Mm. Madame Lamar är verkligen en mycket bra pjäs. Mm, tack. Och det säger ni trots att ni inte kom med i ensemblen. Ni har ju varit här på vår audition, eller hur? Jag är optimist. Jag har alltid varit optimist. Vilket i det här fallet innebär? Ja, att jag kanske kommer att fråga vid nästa uppsättning. Tror ni inte det? Okay? Ja. Någon med det här tramset. Oj då, är Chavi otålig? Vi vill bara vetskap. Vetskap? Ja. Vetskap om vad? Varför ni klär er i manskläder? Varför inte? Och varför tycker ni inte om det, herr Chavri? Tycker ni att jag förelämpar er? Nej, inte alls. Jag är bara nyfiken. Nyfiken? Om jag är homosexuell, menar ni? Nej, inte alls. Jag bara undrar vilka sensationer det ger er. Sensationer? Ja, jag menar, när ni rör vid den här herrhatten, när ni sätter på er den där slipsen, när ni fäster manschettknapparna. Vad känner ni då? Det är förbjudna. Ja, och det är i sin tur äggar er, eller? Precis. Jag går ur min roll och in i en annan. Jag är kort och gott en skådespelare. Nåja, här får man väl ändå säga att det finns vissa som är skådespelare och andra som tror sig vara skådespelare. Alla är inte skådespelare. Men om jag spelar att jag spelar,
En skådespelare kan idag omfamna mig, farman. Ja, jag vet inte riktigt om jag förstod det. Det gör inget. Det som är väsentligt är att jag vet vad jag gör när jag gör det. Men ni gör det förbjudna, va? Mm, precis. Kanske ni också vill göra det förbjudna, herr Chabi? Det gör jag redan. Nej, inte tillräckligt. Vad menar ni? Ja, men ni måste gå över gränsen. Ja, som ni har gjort. Alldeles riktigt. Ja. I Berlin klär sig kvinnor i manskläder varenda kväll. Varenda kväll de ska ut och festa. Ja, förbjudet är det i alla fall inte. Möjligtvis skulle ni mötas av hopens avsky, men ja, det är också allt. Allt, monsieur Chavis? Vad vet ni om hopens avsky? Jag menar att er så kallad revolt mer är ett utslag av ett exporterat mode. Jaha. Ni misstror mina avsikter, herr Chavis? Jag misstror alla. Jaha. Men vad ger er rätten att misstro mina avsikter? Ingen ger mig rätten så jag tar den. Och ibland måste man göra det, förstår ni. Ni är i alla fall rakt på sak. Jag tycker vi återgår till att ta om teatern. Teatern? Teatern ska vi återgå till. Jag ska nog visa er hur man går över gränsen. Tänker ni utmana mig igen? Ja, om det är en duell så antar jag den. Låt gå. Jag ska berätta om hur jag tänker utmana er när repetitionen är klar. Om ni vågar säga ja till en utmaning vars innebörd ni ännu inte känner till, monsieur Chavis. Föreslår vilken jävla utmaning som helst. Ja, precis slagit för mig i cykel och han, ja, kan besegra er eller vem som helst. På vad som helst. Jag fick punktering. Och jag beklagar er förlust, Fermin, men den som kommer först i mål är faktiskt den som vinner. Det är force majeure. Vi bör besegla vår överenskommelse här, Chavis. Tycker ni inte det? Självklart. Och ni verkligen tål att dricka absint idag också. Ni verkar vara illa däran. Ja, ni förelämpar mig. Det var bara en enkel fråga. Mm. Lyssna nu, jag hade druckit minst 4 glas innan ni kom in i leken. Marvacell Rachil. Och innan dess hade vi delat på en bourgogne. Jag tycker att vi återgår till teatern. Var... Den gröna drottningen. Var det inte så ni kallade absinten? Ja, om ni serverar den gröna drottningen, då ska jag alltid besegra er med ett extra glas. Det tror jag när jag ser det. Ni har inte riktig kroppshydda för det. Vad väger ni? 65? 66 kilo? Ni ska komma till att förstå att det är jag som är kungen. Jag är kungen av absint. Jag som är kungen! Kungen av absint! Om ni mot förmodan skulle vara kungen av absint, då får ni kalla mig den gröna drottningen. Ah, vad intressant det är. Nåväl. Kanske det finns något utrymme för mig i kristallspindeln. Ni är tyvärr för gammal för mig. Kristallspindeln handlar om mor och hennes 20-åriga son. Ja, men jag är ju inte mer än 27. Ja, är alltså så här ni går? Mm, tycker ni om det? Jag hatar det. Det är för vackert. Allt som påminner om min familj hatar jag, förstår ni? Allt som är vackert är nämligen en fasad. Det är en lögn som omsluter den fula sanningen. Slå er ner. Vad är det med er familj? Hur så? Jag bara menar... Kanske vi har några gemensamma referenspunkter? Nej, jag tror inte. Men vet, det gör ni inte. Min mormor satt på sinnessjukhus. Min far var en suput. Räcker det? Nej. Jag har skrivit pjäsen Sissa Antikrist. Men den har naturligtvis aldrig satts upp. Fegheten råder inom den franska teatern. Som ni säkert minns har jag också skrivit pjäser, herr Chavis. Där har vi ju något gemensamt. Ja, det är sant. Men era är ju uppsatta till skillnad från mina. Så vi har knappast något gemensamt där. När det gäller min familj vill jag att ni ska veta att vi hade en apa som husdjur. Och att den apan var mer populär än jag. Den hade sin egen stol vid middagsbordet. En apa? Ja, en apa. Min far hatade min mor och min mor var likgiltig inför min far sedan hon fött mig.
Jag har inga syskon och mitt ena ben är kortare än det andra. Ni har väl sett att jag går haltande? Vet ni att jag alltid plågats av min längd? Ja, jag är 1,52. I det militära hade de inte min storleksuniform. Jag hade fick mig att se ut som ett utklätt barn. Jag fick en fristed från de fördömda paraderna. Man tyckte ju att jag såg för löjlig ut och ville undvika att publiken skulle skratta åt paraden. Man skulle då skratta åt den franska krigsmakten. Min far var officer. Han brukade ge mig stryk med rotting när jag inte gjorde som han befallde. Jag tror säkert att ni förstår min inställning till det militära. Säg mig varför tänker ni gifta er med Valett? Ibland är ni väldigt rakt på sak, må jag säga. Kommer ni inte att inskränka på er frihet? Inte alls. Jag kommer att ta mig älskare vid sidan av äktenskapet. Och Valett är informerad om era planer? Han är en tolerant man. Jag tycker om honom. Alltså? Ja, jag tycker mycket om honom. Och jag då? Vad är det mer? Tycker du om mig också? Jag tycker om era ögon. De är sorgsna, vackra men sorgsna. Det är som om ni är bedragen av livet själv. Känner inte ni er också bedragen av livet, mademoiselle Rachid? Om så skulle vara, rycker jag på axlarna och går vidare. Man kan inte rota för mycket i det förflutnas kvicksand. Jaha. Om ni tror att ni kan lura ödet, då kan jag bara beklaga en brist på insikt. Men om jag inte räknar med annat öde än det som jag själv väver, vad säger ni då? Förstår ni då att jag har en större kontroll över hur saker och ting utvecklar sig? Jag säger att ni bedrar er själv. Och det är ingenting som jag ser ner på er för. Ni har nämligen den illusionen gemensam med miljoner andra människor. Jag uppskattar er skarpsinnighet, herr Chari. Ja, försöker ni ge mig komplimanger så vill jag veta ert syfte. Jag vill förföra er. Det är mannens uppgift att ta initiativet. Men ni gör ju inget. Jag har inte bestämt mig för om jag gillar er eller om jag avskyr er. Ni gillar mig. Och det är mer än så. Ni vill placera mig på en piedestal och tillbe mig. Ni har aldrig mött någon som mig. Förmodligen har ni rätt. Ja, vad tänker ni göra åt saken? Vad vill ni att jag ska göra åt saken? Ni ska göra som jag säger. Alltså, det tror ni? Jag tycker om er. Ni påminner er om en geting. Geting? En geting? Ja, ni är liten och verkar mycket arg. Vad är det som ni är så upprörd över? Allt och alla. Att ni förolämpar mig för min längd är ett exempel på just detta. Ja, men ni är ju kort. Det sa ni själv. Ja, men det är bara jag som har rätt att förolämpa min kropp. Ja, jag har ingenting mot er kropp, monsieur Chari. Ska ta det som en invit, mademoiselle Rachid? Ni kan väl klä av er naken? Då får väl ni också klä av er naken? Ni först. Varför? Jag vill helt enkelt se på er när ni klär av er. Ni är ganska pervers, tror jag. Det är möjligt att andra gör den bedömningen, men vi behöver inte göra den. Alltså? Nej, eftersom ni själv är ganska pervers. Ja, min enda perversion är att jag hatar lögn och försäljning. Det är tvärtom det enda sunda. Det är det enda sunda i en sjukvärld. Jag håller med er. Alltså, gör ni det? Men varför då denna charad? Charad, monsieur Charade? Ja, varför vill ni förföra mig när ni ska läkta Valett? Därför att jag vill. Valett råkar vara min vän. Varför skulle jag ligga med er? Ni behöver inte ligga med mig. Jag vill bara se er naken och röra vid er. Varför? Därför att ni är rörande i all er getinglika ilska. Och söt. Söt? Ni kränker min manlighet, Rachel. Det är möjligt att ni tvingas gå över en gräns, men ni har ju själv sagt att ni gärna passerar gränser. Ja.
Jag vill själv välja vilka gränser jag passerar. Ja, ja. Valet är ert. Vem är det egentligen, Drashi? Om jag ändå visste det. Vet ni vem ni är, monsieur? Ja, jag tillåter så att kalla mig Alfred. Tack. Och ert svar? Ja, jag vill förstås ha något i återgäld, Rachel. Nämn ert pris. Priset, ja. Priset. Ja. Låt mig sätta upp en föreställning som kommer att få er teater att rämna. Mm-hmm. När? I december. Det är fullbokat på teatret där, tyvärr. Mm. Då tänker jag inte utelämna mig åt ert nyckfulla godtycke. Men jag har en god vän, Lungippo. Vem? Ja, han kallar sig så. Man får nämligen kalla sig vad man vill, herr Chaplin. Egentligen heter han Orléans-Marie Lungier. Han är aktör som gärna vill bli teaterdirektör, så nu är han det. Men kanske han inte uppskattar namnet Marie. Vad tror ni, Alfred? Mm. För min del får han gärna kalla sig Ludvig den 16, det skiter jag fullständigt i. Han äger Théâtre de l'Œuvre vid Nouveau Théâtre. Och jag är säker på att de har en vakans där i december. Säg mig, har ni skrivit stycket klart? Klart. Nu? Ja, vi måste börja repetera om det ska vara premiär i december, eller hur? Ja, alltså jag är inte helt klar, men... Jaså? Det är väl inga problem med det? Nå. När kan jag ha pjäsen klar? Pjäs? Tala inte om pjäs. Det är ingen pjäs. Det är en torped som är gjord för att explodera i offentlighetens skändliga atmosfär av förljugenhet. Nå. När har ni skapat er torped? Fortare än ni anar. När? Ja, men för helvete. Inom några dygn. Några dagar. Sen får ni pjäsen i handen. Nåväl. Låt mig höra mig för med Lungippo. Jag är nämligen fullständigt övertygad om att jag lyckas garantera er utrymme. Kan du vara så säker på det? Ja, därför att han är min gamla älskare. Alltså, hur många älskare har ni haft om man får fråga? Mm, det ska ni inte bekymra er om. Ja, jag vet heller, bara en rak fråga. Jag är van att få min vilja igenom. Ja, ni har otvivelaktigt karaktärstyrka, men jag låter inte ledas med en häst i slakt. Vad menar ni? Jag accepterar ingenting. Jag accepterar ingenting som jag inte själv har bestämt. Enkelt, eller hur? Ja visst, är det enkelt. Det är enkelt eftersom ni är förälskade i mig. Och ni fruktar mig lite grann också, känner jag. Och därför är ni lockad av att bli min speciella älskare. Vad menar ni med speciella älskare, mademoiselle? Jag vill att ni ska leka att ni är kvinna. Det är det speciella. Ni frågade mig tidigare varför jag går omkring herrkläder. Det är därför att jag har en man inom mig. Och ni har en kvinna inom er. Trams! Ja, jag har sett igenom er. Jag tror ni är smått galen, mademoiselle. Vad menar ni? Ska jag kanske klä mig i kvinnokläder för att tillgodose era perversa begär, va? Varför inte? Även om ni inte tror det så har även jag gränser. Men det är bara här hos mig som ni klär er i kvinnokläder. Och jag har min herrkostym på mig. Och så förför jag er som en man förför en kvinna. Låter det inte lockande, monsieur Alfred? Ni är galen. Ni är faktiskt galen. Och det roar mig. Jag känner mig faktiskt vitaliserad i sinnet av er idé. Självklart. Dock har jag ett villkor. Nämn ett villkor. Ja, när leken är avklarad så är det jag som tar kommandot och tränger in i er. Det har jag inget emot. Alltså? Nej, inte alls. Först spelar vi omvända roller och sedan spelar vi de vanliga rollerna. Men vi spelar ett intressantare spel än vanligt. Tycker ni inte det, herr Alfred? Vi tillhör avantgardet. Det som går före och visar vägen. Ja, ni får tala för er själv. Jag tillhör inget avantgard och jag tillhör ingen människa. Jag tillhör bara mig själv, ja. Men ni är villiga att gå över gränser, eller hur? Gränsöverskridandet har inget värde för mig. Förutom att stärka min identitet som icke tillhörande den mänskliga rasen. Så vad är ni då? En apa? Apa är bra. Mycket bra.
Jag har inget emot apor. De är nämligen inte falska. Då skulle ni träffat vår familjeapa. Han kunde bita en i fingret om han inte fick sitt godis. Jag skulle kunna identifiera mig med en schimpans om det inte vore så att jag tänker för mycket och jag pratar för mycket. Och schimpanser gör inte det. Hur vet ni det? Ja, i alla fall är det ingen schimpans som sagt något intressant till mig när jag var på besökt zoo. Det förvånar mig inte. Ni är själv inte mycket till samtalspartner. Jag håller mig mest för mig själv, ja. Nå, då är vi överens då. Ni blir min kvinna och jag ordnar så att ni kan sända er torped. Ja. Leken är ju bara fram till premiären, eller hur? Vi leker så länge vi vill. Ja, alltså jag tänker inte ligga med min bästa väns hustru. Ni kan säga vad ni vill, men jag ser igenom er som jag har sagt. Ni vill ha mig, eller hur? Ja, det vill jag. Men tror ni verkligen att jag vill förråda Valett? Världen är konkav eller konvex, men vi inbillar oss att den visar oss som vi är. På den punkten håller jag med er fullständigt. Ni får inte bry er om Valett. Han vet hur jag är. Han förlåter mina snedsteg. Han är storsint. Tala inte mer om Valett. Ni får helt enkelt stå ett kast. Det är inte jag som förför er, det är ni som förför mig. Vi vet ingenting vem som förför vem, herr Alfred. Har ni någon absint? Självklart har jag det. Ta ett glas där borta så hämtar jag flaskan. Låt oss utbringa en skål för vår pakt. Nu ska vi se här då. Nå, är ni redo? Tror ni verkligen att ni kan hantera den gröna drottningen? Jag är kungen av absint. Men det är jag som är den gröna drottningen. Smaka mig om ni vågar. Skål! Ja, Alfred, vad tycker du om Rashid? Rashid? Ja. Låt mig istället fråga dig så här. Tänker du verkligen gifta dig med henne? Ja, självklart. Ja, hon är den mest intelligenta och originella kvinna jag stött på. Hon har en besynnerlig attraktionskraft. Har du inte märkt det? Jag? Nej. Det enda jag märkt att hon är komplett... jag vill inte såra dig, men eftersom du planerar att äkta henne så har hon sagt ja. Ja, men det är väl klart att hon sagt ja, Alfred. Och när är bröllopet planerat? Att gå av stapeln? Ja, vi gifter oss på nyårsafton, men jag har inte sagt det. Ja, det har gått så fort, för jag har ju inte hunnit skicka ut inbjudningen ännu. Alltså, det är ju en speciell magi, detta med nyårsafton. Och så blir det ju självklart en stor fest senare på kvällen. Ja, du Alfred är förstås välkommen. Du är en av mina bästa vänner. Tack. Ja, du verkar brydd. Är det något speciellt som har hänt? Jag menar, förutom dina vanliga galenskaper. Att cykla tur och retur Paris och sånt där. Som om det handlade om en racertävling på velodromen till exempel. Ja, men du vet att jag älskar att cykla. Bort ska jag gå. Människan behöver nämligen spränga sina gränser. Jo, men det vore ju bra om du kunde undvika att ta ihjäl dig själv. En gång höll du på att köra in en mötande lastbil, har du glömt det? Du vurpade och kom in till relationen blodig i ansiktet. Ja, men låt oss nu gå tillbaka till giftermålet. Vad jag undrar över är... Har du verkligen tänkt över den här saken noga? Ja, Alfred, du har ju själv träffat henne. Har du någonsin mött en sådan fascinerande kvinna? Att hon vill ha mig, en medelålders redaktör från en kulturtidning. En man som dessutom är låghalt och har en släng av astma. Ja, men det är ju bara några orsaker till att vara tacksam, Alfred. Jaha, ja, men hennes bakgrund. Jag menar, hon har ju haft en hel del älskare som jag har förstått. Jo, det har hon berättat för mig. Ja, vi har inga hemligheter för varandra. Och det är det som är så skönt. Ja. Du har alltså ingenting emot hennes tidigare eskapader, så att säga då? Ja, hon är ju förvisso inte oskuld, men så är hon ju inte heller en 20-åring. Bra att hon är erfaren, tycker jag, men... Men vadå? Ja, men det är ju slut med det vilda livet när vi gifter oss. Och det har jag sagt till henne. Och hon har accepterat det här? Alfred, det är ju fint att du bryr dig så mycket om mitt välmående, men jag är fullt kapabel att...
Ja, vad jag menar är att vi är överens, både Rachel och jag. Att vi båda lägger vårt gamla syndiga liv, ja, så att säga, bakom oss när vi väl har gift oss. Ja, som du vet har ju även jag haft mina äventyr. Och nu är det även så att jag gärna vill ha barn. Jag är trots allt 38 år nu, Alfred. Och mina bröder har redan skaffat sig barn, så nu snart är vuxna. Jag kommer på besök hos mina bröder, omgivna av sina fruar och barn. Och, ja, då känner jag känner mig ensam. Aha. Nej, man måste agera innan det blir för sent. Ja, alltså inte för att jag vill störa er äktenskapliga lycka, men jag vill ändå fråga dig medan tid är. Vad skulle hända om Rachel var det otrogen, så att säga, efter ert giftermål? Din fantasi är frisk och rask, som alltid, Alfred. Men det är inget du behöver bekymra dig om. Rachel och jag är djupt förälskade och djupt fästade vid varandra. Ingenting kan bryta denna vår allians. Ingenting! Så jag skulle inte kunna slå de här planerna i huvudet på dig då, Valet? Slå snarare sådana griller ur ditt eget huvud, Alfred. Alltså, jag ber dig sluta med dessa varningar, kan man väl kalla det. Var inte en olyckskorp, utan gläd dig istället tillsammans med mig över min oanande lycka. Ja, i vilket fall som helst är det därmed också slut med våra herraftnar. Ja, nu ska jag berätta en nyhet för dig, Alfred. Rachel har faktiskt planer på att öppna en litterär tisdagssalong. Och det är på redaktionen för Mercure de France. Och jag tror säkert att det blir minst lika intressant som vår lilla herrklubb. Och hon har etablerat ett livligt umgäng inom Paris konstnärskretsar. Hon har redan fått Maurice Ravel och Toulouse-Lautrec intresserade av att dyka upp. Och kanske Oscar Wilde. Vet du att hon ibland kallats en kvinnlig Baudelaire? Ja, ja, hon får gärna kallas en kvinnlig påve, vad med anbelangar. Men vad fan. Säg nu inte att jag inte varnar dig, Valet. Jag är tacksam för din goda vilja, men det där du pratar om är, ja, som sagt, något som bara berör Achille och mig. Ja, men det är ju... Alltså, så jag är tacksam om du undviker att föra liknande ämnen på tal i fortsättningen. Ja, det skulle bara vara störande. Ja, ja. Du har förstås rätt, du. Låt oss glömma det sagt där, kära Alfred. Med en liten skål. Ja, jag har ju hört att Rachel ordnat så att din pjäs äntligen kan få premiär. På någon symbolistteater var det väl? Just det, Théâtre du Louvre. Ja, det glädjer mig. Ja, ja, jo, men 10 december är det premiär. Låt oss skåla för dess framgång. Det behövs inte. Jag kan skåla en välgångsönskan för ert äktenskap. Låt gå. Ja. Här, varsågod. Och skål. Alfred. Ja. Jag sitter här. Jag sitter här och dricker. Vill du förena dig med mig i denna min aktivitet? Det gäller rollen. Ska du ha? Ja eller nej? Tack, Alfred. Men aldrig absint när det är ljust. Här finns vin också. Chardonnay. Ta för dig. Det gäller rollen. Rollen? Du menar du? Ja. Ja. Samtidigt som jag förstås är enormt tacksam över att du ordnat den här rollen så... Ja? Ja, så är det ju en fruktansvärd roll. Var god, förklara så att vi förstår. Jag menar, han skriker. Jag skriker nästan aldrig. Just därför, far med. Du måste gå över gränserna, förstår du. Du måste våga något nytt. Annars blir du en av dessa förslappade, korkade, dammiga skådespelare som liknar vaxdockor. Med uppdragbar fjäder i ryggen som bara går omkring på scener och försöker minnas sina repliker. Men Bu, han säger ju bara galenskap. Ja, men det beror på att alla andra också är galna. Han lever i en galen värld, förstår du, Framär. Ja, men replikerna. Ja, men, är det med replikerna? Ja, det är som om det handlar om barn som bråkar och som om det slår varandra i huvudet med spadar. Ja, men det är därför att det inte existerar några vuxna. Det är bara kropparna som blivit stora, förstår du? Inuti är de alla likt grymma barn som stampar på skalbaggar som de tycker är fula. Jaha. Ja, just det. Men Polen,
Varför ska Ubu mörda kungen av Polen? Därför. Därför att han vill ha en vidbrättad hatt som krona och paraply som spira. Men Alfred, hur kan du tänka dig att jag skulle kunna få ihop det här till en, ja, trovärdig gestalt? Ubu är inte trovärdig. Ja, du får faktiskt ursäkta mig, men den här historien är ju helt omöjlig att få någon reson på. Ja. Du ska inte resonera för mig. Du ska skrika. Och du ska vara klädd en rund månkostym med en spiral på magen. Polen skulle kunna vara Japan, mordet skulle kunna vara Ubu själv. Vansinnet är det enda ärliga sinnet. Förstår du? Alfred, är det här tacken för våran långa vänskap? Att du vill förnedra mig? Inte alls. Jag vill upphöja dig till stjärna. Du kommer att vara med i något som kommer att omtalas i historieböckerna. Följ med! Nej. Jag vägrar. Jag vägrar. Nej, jag tror jag ger upp alltså. Jag vill ju inte göra en fet clown. Jag vägrar! Så ja. Bravo! Precis så ska du skrika på scen. Varför kan inte du skriva något roligt? Roligt? Skriv en komedi istället. Så Fejdå. Fejdå? Ja. Varför ska folk skratta? Jag tycker folk ska bli upprörda, ja. Varför då? Teater ska vara ett nöje. Jag vill att publiken ska bli förbannad på all förljugenhet överallt. Men det är så svårt att begripa. Ge mig en enda anledning till varför jag ska göra rollen som Farbu. För att bli historisk. Farbu är en del av patafysiken. Hur så? Ja, det är vetenskapen om undantagen. Förutom de allmänna principerna finns alltid undantagen, nämligen, förstår du? Det är genom undantagen, inte principerna, som hela världen växer till något som det inte varit tidigare. Du driver med mig. Har jag gjort dig något ont? Har jag det? Ta dig i kragen nu för helvete. Jag har hjälpt dig tillbaka till den där förbannade teater som du älskar och omhuddar. Ja? Du får gärna spotta på mig, men jag är van. Jag är van vid att man spottar på mig. Men gör mig i alla fall den tjänsten. Gå tillbaka till Ubu. Gå tillbaka till teatern. Låt dig också bli bespottad av publiken. Ja, som ett offer. För det är sanna. Och det är ärliga. För undantagen. Riv av maskerna på borgarbrackorna. Ställ dig i din groteska tjänst. Klä av dig naken. Det är inte lite du begär av mig, Alfred. Ja, fan, det vill jag. Jag bryr mig inte. De fega, det är inte de som ska besitta jorden. Går du? Nej. Det är inte rätt mot kamraterna i teatern att hoppa av. Vi har en väldig lojalitetskänsla, ska du veta. Skål på dig, din gamle hycklare. Välkommen, älskade Alfred. Sakta backarna nu, Rachille. Är jag Alfred nu också? Självklart. Du är ju min älskarina. Nu får du glömma bort Alfred för en stund. Ja. Är dörren verkligen låst? Du kan själv gå och känna efter, min lilla älskarina. Ja. Men det finns väl folk som har nyckel? Valett till exempel? Valett har ingen nyckel. Det har jag sett till. Och ingen annan heller. Ni måste förstå, herr Alfred, att jag vill ha kontroll i möjligaste mån. Ja, så ni vill ha kontroll över mig också? Självklart. Och om jag gör motstånd? Då kämpar jag ner er. Ja. Ni är till hälften lokomotiv, hälften häxa, mademoiselle. Är ni inte rovan? Ja, ni menar att jag står här i klänning. Att ni målat mina ögon. Att ni givit mig ett halsband och ringar. Nej, jag är road, är jag inte. Men det är en lek. Lek med mig. Släpp taget. Bara idioter låter sig manövreras hur som helst. Nej. Gränsen går faktiskt vid att ni tvingar mig att raka av mig mustaschen. För att ni ska passera någorlunda
som kvinna måste ni i alla fall göra er av med mustaschen. Det var väl självklart. Nåja, nu växer det ut igen. Men något mer gör jag inte för er skull. Jag älskar er inte. Nej, det gör jag inte. Och jag älskar er inte. Visst är det bra? Då slipper vi ta onödiga hänsyn till varandra. Mm. Det här är en tillfällig allians bara. En överenskommelse. Jag gör er till viljes en smula. Ni gör mig till viljes en smula. Vi möts halvvägs. Men bara fram till ert giftermål. Det är långt till dess. Fyra veckor. Och innan dess har vi ju nästa vecka er premiär som ska firas. Firas? De kommer hata mig. Ingen idé att gå dit. Men min lilla söta älskarina, självklart ska du gå dit. Jag är inte er älskarina. Jag är er älskare. Jaså, bevisa det då. Ja, ska jag göra så snart den här farsen är över. Lek. Det är en lek. Låt gå. Klä av er. Minns ni vår pakt? Minns ni vår pakt? Ni håller väl pakter? Ni har väl trots allt bohemeri, principer och moraliska överväganden i ert huvud? Jag tror inte att jag tagit del av det finstilta kontraktet, Rachel. Också är det så att ni improviserar. Ni leker med mig. Jag leker med alla. Även med mig själv. Mina små hyss roar mig och jag försöker sätta myror i huvudet på mig själv för att se om jag kan hantera situationen. Varför? Varför skulle jag inte göra det? Jag behöver något som äggar mig, något som bidrar till min själs utveckling. Är det förvånande? Är det inte något ni själv håller på med, Monsieur Alfred? Jag känner inte till någon utveckling i livet, mademoiselle Rachel. Tvärtom! Går allt mot förtvining, mot vissnande, mot död. Vart jag än vänder mig så finns döden där för att hämta hem mig. Ni är verkligen dysterkvist, må jag säga. Ja, varsågod att bjuda på. Era nakenlekar får ni leka tillsammans med sylfiderna. Nej, jag tar av med det här nu. Nej, vänta. Låt mig åtminstone först kyssa er. Ja, ni kan era saker, det får jag säga. Jag kan många konster, både kvinnliga och manliga. Men varför kan ni inte nöja er med att vara en fullblodig kvinna? Varför kan ni inte nöja er med att vara en fullblodig man? Jag är en man. Jag är en man, helt och fullt. Ja, det är vad ni tror. Men jag ser rakt igenom er. Och ni skulle alltså vara en halvman, menar ni? Ja, det är ingen nyhet om ni tror det. Ni har väl läst om alkemisternas äktenskap? Nej. I alkemisternas äktenskap förenas det manliga och kvinnliga till två helt nya varelser. En helt ny människa. De två halva varelserna blir då till hela människor. Båda blir manskvinnor eller kvinnomän. Ingen saknar då längre sin motsats. Förstår ni? Nej. Och jag bryr mig inte det minsta om vad alkemisterna säger. De kan svälja sitt smältande guld, vad med anbelangar. Vill ni inte klä av er framför mig? Enbart om ni gör det samtidigt. Jag vill kunna koncentrera mig på er. Nå, då får vi göra det omlott. Först ni, sen jag och sen ni igen. Förstår ni vad jag menar? Jag tillhör inte idioterna. Vill ni ha en kyss till? Ja, det vill jag. Så vill jag ha den gröna drottningen. Har ni någon absint här? Ni kan kalla mig den gröna drottningen. För jag har hela skåpet fullt. Till vänster bakom er. Jaså, ja. Varsågod. Det låter lovande, man säger ja. Men häll upp ett glas till mig också, min sköna älskarina. Hälften lokomotiv, hälften häxa. Ni får kalla mig vad ni vill. Bara jag får kyssa er. Varsågod. Ett glas till. Ni? Tänker ni tävla med mig? Häll upp. Nåväl. Ni tänker kalla mig Alfred. Vad ska jag då kalla er under dessa stunder? Ni ska kalla mig Mark. För jag är döpt till Marguerite. Marguerite. Ja, men, det hänger ju inte alls ihop. Men gör det.
A votre santé, Alfred. Bien sûr, bien sûr, Mark. När vi klarar med den här komedin ska jag genomborra er. Jag tycker det blir en besegra er. Det ser jag fram emot. Men låt oss först leka. Ska vi? Fan! Jag kan ju knappt röra mig i den här. Jag tycker du ser riktigt stilig ut, ja. Det är någon som har cigarett. Nej, jag har cigariller. Då kan jag få en. Tack. Ja, herregud. Snart är det dags. Var är regissören? Han håller sig borta från premiären. Jag sitter och väntar på oss på krogen. När det är hela över. Mm. Jag säger bara så här. Har han strukit något i min text, då kommer jag strypa honom. Du kan vara fullständigt lugn, Alfred. Ja. Jag ska säga några ord till publiken innan vi startar. Nej, nej, det kan du inte göra utan vidare. Regissören. Men jag är väl fan regissören. Nej, men du, tala i alla fall med scenmästaren. Han är ju här. Fams, ingen kan stoppa mig från att säga något om min egen pjäs. Det är ju fråga om en historisk händelse det här. Ja, men nu ska vi ta det lugnt och varligt, Alfred. Det är trots allt din första uppsatta pjäs. Men det är väl klart att författaren ska kunna säga något innan föreställningen. Tack, Marku. Tack, syn i helvete. Tack, tack. Varsågod, Alfred. Hur så? Jo, det är bara en lek vi leker. Jaså, jaha. Direkten. Den är ju så satans varm. Jag kommer ju rinna ut på hela golvet och svett under föreställningen. Men något får du väl offra dig. Tror du inte jag offrat mig, va? Nu ska vi inte börja argumentera, Alfred. Jag behöver koncentrera mig. Det är jag som ska stå på scenen under 80 minuter med den här dräkten. Ja, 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 men lite svett är väl ingenting. Vi cyklar här som töj, fram och tillbaka varje söndag och måndag. Vi får bli att bada i svetten då. Så. Du får säga vad fan du vill. Jag måste i alla fall ta mig till toaletten. Nej, nu låter vi för mig vara i fred, tycker jag. För det är mycket som står på spel. Inget står på spel. Inget! Det här, mina damer och herrar, är en historisk afton. Denna kväll kommer min torped att träffa rakt in i den parisiska borgarklassens ända! Ja, men vi är väl alla små borgare, Alfred. Även du. Ja. Ja, ja. Du har naturligtvis rätt, som alltid. Som alltid, Valette. Jag fattar inte hur du hela tiden kan vara en sån person som alltid resonerar på rätt sätt. Du ideal, du är en idealmänniska. Nu ska vi inte överdriva det här. Jo, jag menar vad jag säger. Kanske jag i hela mitt liv egentligen vill att bli som du, Valette. Saklig, lugn, manlig, trygg, säker på sig själv, va? Och du är säker på det du gör. En man som funnit sin plats, som fyller den platsen väl. Som alla de rätta, radikala men lagom radikala åsikterna som klär sig enligt med rätta modet och som lyfter på hatten för damer. Ja, min kära Valette. Allt detta stämmer verkligen på dig. Ja, när de där goda vitsorden kommer från Alfred blir jag skrämd. Ja, eller i alla fall lite orolig. Men när det kommer från dig, Rachel, då blir jag lugn. Tack, min älskare. Ja, tack, tack, tack. Tack, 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 det räcker nu, va? Finns, någon måtta får det vara. Blir du svärtsjuk? Inte det minsta. Smaska på det bara var lätt. Vad du gör utom synhåll för mig? Det är klart att han är svartsjuk. Han älskar mig också, förstår du, var lätt. Ja, men det kan man ju förstå. Vem skulle inte falla för dig, Rachel? Men du är ju oemotståndlig. Visst är hon, Alfred? Säg ja nu, Alfred. Finns det ingen grön drottning här? Jag sitter ju här, Alfred. Jag behöver lite grön drottning innan jag går in. Jag har... Skriv ner vad jag vill sagt på ett papper som jag har här. Titta i Fermans klädskåp. Skådespelare brukar vilja förse sig om det kniper. Jaha. Ja, men ser man på. Som satan, du har rätt. Men några glas är jag inte. Drick du. Varken Rachel eller jag vill ha. Eller hur, Rachel? Du har så rätt, min älskling. Nå, då tar jag väl helt enkelt en klunk ur flaskan. Ferman bryr sig inte om det. Men vi uppskattar alla dryck. Ja, det är just vad vi gör. Se så vacker hon är. Grön. Och skön. Det här är min enda älskarinna. Hör du vad jag säger, Rachel? Min enda älskarinna.
Jag hör dig. Klart och tydligt. Drick du, det gör dig säkert gott en kväll som denna. Ja, eftersom jag älskar jag. Och absinten är min älskarina. Är jag kungen av absint? Glöm inte det. Glöm inte det. Nej, Alfred, det ska vi absolut inte glömma. Det ska vi aldrig glömma. I afton har din pjäs premiär och den ska vi heller aldrig glömma. Ja, för tusende gången, det är ingen pjäs, det är en torped. Ja, jag hälsar till Shakespeare, det gör jag. Och jag lyfter på hatten för Sofokles och Rabelais, för jag är ingen idiot. Folk som inte idioter upptäcker det, och då hälsar jag på dem. Man kan säga att jag lyfter på hatten för dem ballett. Det är ett igenkännandets hattlyftande och en gest av borgerlighetens enda ytliga väsen, men det är ändå en gest. Och jag uppskattar om folk lyfter på sina hattar tillbaka, om de liksom, bara för ett ögonblick i alla fall, skulle stanna upp och liksom haja till. Vad nu då? Och betrakta mig. Se mig i ögonen. Se mig i ögonen. Bara för ett kort ögonblick. Ett kort ögonblick! Allt jag ber om i ett kort ögonblick. Ett enda ögonblick av sanning. Det är allt jag begär. Förstår ni vad jag menar? Förstår ni det? Och om ni ändå inte skulle stanna upp och inte heller se mig i ögonen, om ni ändå skulle gå förbi mig, ignorera mig helt och hållet och glömma bort mig som om jag aldrig funnits. Om ni skulle tro att jag är ett ingenting. Eller ett ingenting i en kinesisk ask gjord av ingenting, så har ni fel. Så har ni fel, för jag kommer alltid att förbli kungen av absint och Kungubu. Kungubu är mitt vittne under ed. Han kommer alltid att förbli min eviga vän. Han kommer alltid att inleda våra möten på samma sätt med ett ord, ett enda ärligt ord som kommer att värma mitt hjärta på ett sätt som ingen människa förmodligen aldrig någonsin kommer att göra. Ordet är skit! Mina damer och herrar, för er välgång, dricker jag!